Titta vad goda de ser ut. Jag tror jag ska ta bägge två. Ser du några goda kakor, älskling? Sex stycken helikoptrar på raken kom det där. Jag sa de behöver inte vara 6 helikoptrar för att hämta Carola. Vi har hamnat på en ny ställplats. Och vi är helt ensamma, inte en jäkel här. Och inget roligt område heller, men varsågod älskling. Tack. Det duger åt oss. Men det är perfekt att stå så här, vi är ensamma och det är lugnt och skönt och alltihopa så. Och här finns inte mycket i den här lilla byn här nere heller och då kan man koppla av i husbilen helt enkelt. Så nu ska vi ha en kopp kaffe och så ska vi ha varsin sån här god citronkaka. Jag vet inte vad de heter. Ja, men det är någon lemonkaka med sån här lemonkörd i mitten och så äggvita uppe på. Nej, det är och så, vad heter italiensk maräng va? ja, eller italiensk maräng, men det är ju, ja. Och så är det en sockerkaka i botten. Ibland är den hård och ibland är den mjuk. Nej, inte sockerkaka, vad Som heter en paj. inte paj heller. Som ett pajskal. Den första vi åt var ju hård. Det var ju som man fick Den trycka andra hade till. blivit lite mjuk. Ja. Riktiga toppar på marängen. Mm. Är det någon drama i den där serien? Nu är det matlagning på utsidan som gäller. Jag ska nog ta med mig den här tändaren för den var svår att tända sist. Vad kollar du efter? Är det snubben som stryker längs våran bil? Ja, det fångar hunden. Det är en snubbe som har gått precis utanför våran bil här hela tiden. Men det räcker ju med bordet och grillen idag. Och så det här lilla vindskyddet. Men du får inte luta så där mycket. Nej, du får fixa Kommer det. oljan att hamna i... Vad blåser det? Nej, det blåser inte. Det blåser ingenting. Och så här så då. Det har varit bättre. Är det bättre? Jag tror vi lägger en sten under varje där. Vi ska göra brysselkål och kotlett idag. Och så ska jag göra såna här små potatispuffar inne. Ja, just det. I airfryern. Jag ska bara kolla vad de gör här inne. Vad gör ni? Bitarna. Nej, de stod och tittade ut att de hör väl oss. Och flaska. Den var ju tom. Det var en som var lite mer. Men den lutar väldigt mycket. Ja, jag ska fixa det. Jag får lägga mer sten där. Så, där var det bättre. Ja, jag vet du. Ja, jag ser det. Jag kommer. Så. Nu är det bara en sak som saknas. Det fixar du. Det står inne på bänken. Den är så grym den här grillen. Den går inte att få tag på längre tyvärr. Men det finns liknande. Finns det. Men det ska vara med en sån rund gasbrännare. Som går från ena sidan runt så här. Nej, men titta vad gött. Låter varmt. Börja med köttet då. Jag har köpt en ny stekpanna idag. Den gamla var jag helt tokig på. Allting fastnade i den. Det var en teflonpanna. Och inte fördärvad heller. Men allting fastnade. Totalt värdelöst. Så att, nu har vi köpt en ny. Vi har gjort äggröra i den idag. Och det funkade skitbra. Jag måste ställa det här. Ja. Ska jag ställa på den? Ja. Det är det. Jag ska ta fram airfryern. Skål då, älskling. Jag ska ta fram airfryern. Ja. Men jag kan inte sätta igång det förrän brysselkålen är på sig. Ja, det är ett jävla drag nu. Det är bäst att steka brysselkålen i styret där efteråt. Ja. Holly, kom. Brysselkålen är nere. Det ska ligga en bra stund där. Sen ska vi ha lite vitlök där på också. Och så har vi lite kryddsalt som Carola köpte för ett tag sedan. Köpte 10 olika kryddsalter. Ja, det här är en ambulans.
Mitt ute på landet är vi. Djurabergen där borta. Alice, varför ska du vara under grillen? Varför ska du vara det? Varför ska du vara där under? Det luktar gott där. Ja, men det är högdriften på kan du inte göra det. Fruktbröd? Spring inte bara. Nu har vitlöken kommit i och jag lovar det luktar så gott. Och så ligger köttet här och håller värmen här bredvid. God morgon på er alla goingar där ute. Vad det är för dag idag det vet jag faktiskt inte riktigt. Men jo, det är en tisdag. För närvarande befinner vi oss i närmaste by. Den heter Marigny. Marigny. M-A-R-I-G-N-Y. Och det här var ju en camping carpark ställplats. Och så det var inte så mycket. Alltså det hela den platsen som är Marigny. Den kantas av turister på sommaren, för här ligger en jättestor camping och så är det en stor sjö som tydligen är väldigt fin. Sen finns ingenting annat, så att det som händer här på sommaren det är att den campingen fylls upp och det är ett sånt där Jurassic Park ställe med rutschkanor och allt möjligt sånt där. Så här är tydligen jättemycket kvar på sommaren här. Men det finns ingenting annat, så inte för oss. Det finns inga restauranger egentligen heller, utan det är campingen som har det. Så ute i Nowhere ligger det här stället. Och vi åker ju nu på små vägar längs Djurabergsmassivet, fast en bit utanför. Men det kallas för Djura-området runt omkring här. Och nu finns det en lite större ort som heter Champagnole. Och de har faktiskt en ställplats. Ser inte mycket ut för världen. Ser inte jättekul ut. Men, och så har de 3-4 parkeringar. Men däremot så på de bilderna vi har sett från Champagnole så ser det ganska så trevligt ut. Det är en flod som rinner genom stan och stora hus som går rakt ner i floden så här. Så att det kanske kan bli någonting att titta på. Vi åker dit i alla fall. Sen har Carola sett ut ett ställe efter det. Som ligger vid en flodbädd. Lite längre norrut. Jag tror inte det var så långt. Vad hette det istället? Det kommer du inte ihåg, va? Nej. Det är 14 mil härifrån. Ja, det var så pass långt. Ja. Då är det ju bra hopp uppåt då. Så det blir nästa steg. Och det såg jättefint ut. Jag har inte tittat, men Carola berättade om det. Det såg jättefint ut. Men nu tar vi Champagnole först då. Sen har jag ju kollat, för det kommer ju... Det kanske är dit då. Men sen kommer ju Besançon här har jag kollat lite på. Verkar vara en trevlig stad också. Men vi får se. Små vägar och långsamt går det, men det passar oss alldeles utmärkt. Idag skiner solen, jättefint väder. Det är 9 grader just nu, det ska bli 14 idag. Så att det är perfekt. I natt har det varit frost. Så det är kallt på nätterna och ganska så behagligt på dagarna. Eller det är behagligt på dagarna. Alice är ute och strosar omkring och letar efter olika ställen att lukta och kissa på. Och jag måste säga, jädrar vad gott väder det är nu. Det är görvarmt här i solen alltså. Jättevarmt och skönt. Men det ska vara sånt här väder nu minst 2 dagar framåt. Så att det ser vi fram emot. Nu har vi duschat och... Oj. Nu har vi duschat och städat, så det är väl det som gör sig påminner till min näsa när man har städat och det dammar lite och så.
Vad gör du, Alice? Vad gör du? Jaha. Alice som bara la sig ner där. Hon tycker det är så gott i solen. Här kan jag ligga. Skaka mattor och sånt där så nyser jag. Helvete. Ja. Clotony, heter det? Du vet inte, du bara gissar. Clotony. Men aj brukar vara i. Som i. Nu har vi kört in i Champagnol. Tror vi. Tror jag. Kolla vilket litet trähus. 5 platser. Vad är det för någonting då? Campingen. Jaha, det är en campingen till det. Där. 5 platser. Du får köra in där eller? Där är ju en pil. Ja, men det var så mycket träd. Har du redan hoppat in i buren? Ha? Matte har bara plockat fram den och så hoppar du in. Är du klar? Är du klar för avfärd? Ha? Ja, det ska funka. Det är de duktiga på i Frankrike, cykelvägarna. Ser du några goda kakor, älskling? Det är en citronmaräng. Ja, det var så, exakt sådana som vi åt sist. Kolla de kokosbollarna. Enorma. 2,75 bara. Är det kokosbollar? Det är chokostar, jag vet inte. 30 choko. Oväntat, jag trodde inte det fanns någon sån här gata i den här staden. Och en väldigt fin park vi hamnar i, så nu har hundarna fått kissa lite här. Nu ska vi ta oss ner till vattenfallet här nedanför. Ett gammalt kraftverk. Fantastiskt litet område det här alltså.
rakt in i skogen. Ja, 2 minuter och 40 sekunder. Det är vad jag har till förfogande nu. Det är den tiden det tar för oss idag att åka så att säga till Ponte Roide. Det är lite annorlunda idag och det är därför jag visar den här färden. För att, ja, inte bara det är ju väldigt vacker natur som det brukar vara. Men Carola brukar inte sitta vid ratten när vi åker på den här typen av vägar. Som är lite okända för oss. Det är smala vägar ute i skogen och det är, ja, framförallt är det vacker natur. Och vi bara njuter. Ibland är det väl kanske så att bilderna kan tala för sig själv. Men jag tänkte jag köttar på lite här. Anledningen idag att jag hamnade på den sidan, det var faktiskt för att jag hade sån jäkla migrän. Jag brukar inte ha migrän nu för tiden, men helt plötsligt så slog det till och jag hade sån jäkla huvudvärk när jag vaknade. Så jag frågade Carola om inte hon kunde sätta sig vid ratten. Absolut, sa hon. Och jag måste säga hon gjorde det med bravur. Hon är jätteduktig på att köra husbilen, så egentligen så borde jag inte vara så nervös som jag var när vi åkte här. För att det är alltid lite kittlande när man själv inte kör, utan man känner det, fan jag har inte kontroll. Det är vacker natur vi färdas inom. När man åker bredvid en älv så här och på vissa ställen forsar vattnet och den här skogen som den murgröna, det är alldeles grönt runt stammarna och men det är så jäkla vackert alltså, så att en jättefin väg som jag kan rekommendera. Vi kommer strax fram till Ponte Roide, så vi kollar in den stan lite grann, tänker jag. Så är den före vägen. Vad fint det var, är det? Kolla huset. Och som fiskfjäll på det. Ja, lite populära. Nu åker vi över den här floden som ska stå vid Dobbs. Sluta frossa. Ska rakt fram. Nu var det husbilsparkering. Jag vet inte vad det här blir här. Det var lite varmt. Det var ett gammalt liv. Jaha, vi ska inte in här. Så ligger den sig borta efter kanten. Det var som en liten katedral där bakom. Jag tror att på andra sidan har vi själva centrum sen. After 250 meters, turn left, then you will reach your destination. Ska vi se, nu närmar vi oss parkeringen där vi ska stå. Eller ställplats, jag vet inte vad det är riktigt. Jag tror att det är ordninggjort på en parkering till husbilar. En kommunal parkering för husbilar. Där nere är det. Just det, det var en som står där. Frågan är vad nedfarten är. Och här. Ponte Roide heter det här stället. Ponte Roide.
Det var en konstig väg. Det var ju ingen nedfart där, eller? Nej, inte vad jag hann att se. Men du får kolla, det kan vara här. Svänga vänster, nej, kanske nej. Left, then turn left. Jo, man kan nog köra förbi soporna. Fortsätta kanske. Jo, det är nog det. Känns som vi åker på en gångbana, men det står ju bilar här. Mm. Och så rinner floden här nere. Ser ju trevligt ut. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Det är bara dessa 4 platserna här, va? Ja, det tror jag. Ska vi ta det som längst ut? Ja, eller det, så slipper man knö in bredvid honom. Nej, det är tömning där, älskling. Vad heter det? Får du kliva in då? Vad fint det var här nere. Jag har sett de gamla husen här. Ser jättetrevligt ut. 3 platser verkar det bara vara, för det andra är en spolplatta. Så det är 3 platser. Om man inte får stå här också, det vet jag inte. Finns till och med eluttag där. Ska prova det, tror jag. En rejäl katedral i den här lilla staden. Väldigt fin plats här, tycker jag. Alltså vacker på många sätt. Så att helt klart värt att åka hit. Den här ställplatsen var så lugn och skön. Och det var riktigt harmoniskt att stå här bredvid älven, eller forsen. Och ljudet av den, så att säga. Så att det kan jag verkligen rekommendera. Däremot så inne i stan här så fanns det inte så mycket av restauranger och så. Det fanns några stycken, men det var ingenting som kändes som att det skulle passa oss direkt. De sorterar ju allting här i Frankrike, eller väldigt mycket i alla fall på många ställen, så då får vi göra det. Jag har ju sett på bilder härifrån att här är ju egentligen bara 3 platser för husbilar. Jag vet faktiskt inte om det är meningen att man får stå här på sidan. Det kanske är så. Men det är 3 riktiga platser på betong där borta. Sen så är det parkeringar här också, så det är möjligt att man får stå här. Men på sommaren så sitter det fullt med husbilsfolk på de här terrasserna med sina stolar och så. Och här står det husbilar hela vägen, så här är det fullt med husbilar på sommaren. Men det kanske är helt okej, jag vet inte. Och där borta står Frankelito. Det blir något speciellt med de här husen som går rakt ner i vattnet och nästan lite ruinaktiga, en del av dem. Men det är någon charm i det som jag fastnar för. Det är så jäkla häftigt på något sätt. Vrider man på kameran lite så har man ju något helt annorlunda där. Det är ju ett renoverat hus med gräsmatta och grejer och trappa ner till älven som rinner där, och väldigt modernt och fint. Så det är blandad arkitektur, kan man säga. Sen så fortsätter det en gångbana längs älven
en bra bit bort. Jag tror man kan promenera jättelångt längs älven här. Och så har vi Frankelito här. Och 2 andra bilar. Sen är det en spolplatta där borta, eller tömningsplatta. Så dit ska vi åka nu och så ska vi rulla ner från våra klossar där. Det lutade ganska bra här. Ja, börjar vi närma oss avfärd. Ja, jag tar Harley med tror jag. Här är dagisfröknarna med sina barn. Security-école. Och så polisen också. Här. Och därför är det 30 här, för det är skolor här. Men vi hittade ingen ställe som passar oss för att äta, tyckte jag inte. Nej, jag ville ha sushi. Ja. Idag kanske man kan få sushi. Ja. Det fanns mycket sushi place i Montbéliard. Ja just det, vi kollade ju igår. Men det var en lite större stad det. Det bodde 53 000 eller någonting. Oj. Eller Där står det Montbéliard, 18 kilometer. Ja, det var nära. Det är skönt att inte ha så långt. Oj, vad det blåste kallt in. På sommaren, det här ligger ju ett hotell eller restaurang där. Det är säkert jättefint på sommaren. Jättefin terrass där. Till gubben. Terrine de Poisson. Det här var väl det enda stället som var öppet egentligen i år. Det är till höger. Vi köpte ju god mat igår då. Festmat. För så kanske vi ska få spara till imorgon då. Carpaccio och den nära laxterrinen. Vart ska vi nu? Vi ska fortsätta ska här. Vi ska längs kanalen här verkar det som. A36. Här promenerade vi ju inte igår så här har vi inte varit. Nej, det blir nog nytt. Det blir nytt. Här är det 30 för här är skolan. En skola på den här sidan också då. Oj vad det blommar fint. Älskling. Såg du? Magnolia. Ja, såg du? Ja, men de var inte utslagna. Maffiga. Nej, men de är som finast nästan när de är precis på väg att slå ut. Sen bara ramlar de Är ner. detta skolan tror du? Ja, det är det nog för det var ju jättestort. Det var en park med mycket utslaget också. Bakom kyrkan. Det är vår nu. Det var ett jäkligt lila staket. Där ser man parkeringen på andra sidan. Ja, Alltså ställplatsen såg man nu. det var en som tog våran plats direkt. Det var en kebab. Ja, det fanns flera kebab. Kolla där trädet. Ja. Titta vad fint. Det är mycket magnolia här. Helvete. Ja. Men de har varit mer utslagna längre söderut. Men så där är de ju jättefina. Här är det en stängd toalett. Han bankade ur skiten, han som tömde före oss. Ja, jag såg han var jävligt noga med färskvatten från en flaska. Ja, men han fick väl inte ur det. Han hade väl bajs i. Kladdade väl fast, ja. Han slog och bankade och röstade. Vad lustigt. Slussområde. Här är en liten sluss, ja. Det här är nog en grävd kanal från... Ja, just det. Och så... Ja, vi ska upp på den där bron där antagligen. För att komma över. Där ligger ju fritidsbåtar där borta. Det är nog det som är hamnen då. Vad häftigt. Kanalbåtar. Det här du ska upp. Ja, vi ska kolla en parkering för husbilar först här nu. Och sen finns det faktiskt en typ ställplats också. Jag vet inte hur det var med service på dem. Höger. Tror jag. Vilka skarvar det var i bron. Här ska det vänster. står massa husbilar. Det är rött här. Där står det Camp de Foire. Ja, det är en bil som inte ville släppa mig såklart. Han var dum. Det ser jättefint ut. Ja, vi tar här. Men var det gratis här? Nej, det var väl här det kostade 8 euro älskling. Men du får nog köra fram lite. Det är ju bommar som är öppna. Men här är det elplatser till och med. Här har du campingcar.
tyskar, schweizare, fransmän. Det är ju Och en irländare. Det är ju platser här emellan här, också. Vi ställer oss här då. Jag vill inte stå under trädet. Ja, ställ dig här, mitten här. Kolla, här sitter de och fikar i solskenet. Är det bara en till bredvid där eller? Ja, det är bara en på denna vänstra då sidan. har de stor plats där. Ja. Ja. Vi får gå och Ja, läsa. parkeringsautomaten där borta sitter en stor plastpåse på så att kanske inte behöver betala. Älskling, det ligger båtar här. Vilken tur du har. Vi hamnar på ett nytt ställe. Och det gör vi ganska mycket kan jag säga. Det är ett nytt ställe varje dag nästan. Ja, ibland står vi 2 dagar men... Jag har stått max 3 tror jag. 4. 4, men det var väl bara för att det var oväder eller något. En gång har vi stått 4 dagar tror jag. Sen har vi stått 3 dagar och sen har det varit några gånger 2 dagar. Och sen har det varit 1 dag. Mestadels. Så vi rullar på om man säger så. När det känns rätt så gör vi det. Och känns det att vi vill stanna längre så stannar vi längre. Vi gör så som känslan är om man säger så. Det ligger båtar här bakom. Jag gillar ju båtar. Kanske inte ni har märkt men jag gillar faktiskt båtar. Men det står att det finns toaletter och dusch och tvättmaskin och ström och grejer. Och så betalar man med visakort. Och så är det en pil. En sån där altan uppe på Ja. Ska du kolla över kanten Alice? Hon är livrädd för höga kanter men hon måste fram och titta. Ja, det är ett tvångsbeteende då. Gråser friden, ja. En tysk som har åkt kanalbåt in i Frankrike. Fan så jag tycker det är fräckt med en sån kanalbåt alltså. De är stora vet du, du har hur mycket utrymme som helst i en sån. Undrar vad det kostar att ligga här med en sån. Det står Gråser Friden på den. Den är ju från Groningen i Holland, där har jag varit. Groningen. Här är nog servering och grejer här när det är säsong. Ja. Där borta är toaletter och sånt tror jag. Och duschar. Ja. Här ligger de. Det är långliggare som har sina platser här. De har blommor på utsidan. Här är en rejäl kanalbåt. Den är ju större än en riktigt stor villa alltså. Kolla vilken terrass de har byggt uppe på det. Det är en rejäl skorsten. De har en vedeldad kamin förmodligen där nere. Och så grillen där uppe och stolar. Och... Ja. Kolla salongen där uppe. Det är ett häftigt boende tycker jag. Fantastiskt boende. Det hade jag lätt kunnat tänka mig. Det är klart att det är en del att tänka på när man har en sån här prom. För man behöver ju skötsel och service hela tiden. Det ligger ett par till här. En jäkla trevlig promenad där. Vad rofyllt. Änder och folk som sitter och fiskar vid strandkanten. Och de här fina kanalbåtarna. Och... Ja, men jag tycker det var trevligt. Och så är det solsken och varmt. Och... Det spricker i träden. De håller på att blomma ut för fullt. Och sen så tänkte jag skulle passa på till alla er som tittar på våran kanal och som inte är prenumerant. Ni får gärna trycka på prenumerationsknappen. Det hjälper våran kanal att växa.
Och det tycker vi är jätteroligt. Så jag menar, får ni ut någonting av våra filmer så tryck gärna på prenumerera-knappen. Det kostar ingenting och helt gratis. Och man kan avprenumerera när fasen som helst. Inga problem det heller. Och så kommentera och lite tumme upp och sådär. Det är vi jätteglada för.